1, 2, kör. Det ser ut som om nummer 2 Sörings Vilma går till ledningen. Det blev mycket riktigt så. För 1 Roda CC och 3 Rodrigo. Sen har vi nummer 5 Storgårdens Pimino Junior. Galopp för 4 eller Speed Machine ställs väl i trav ganska snabbt. Ledningen i första kurvan, häst nummer 5, häst nummer 2 Sörängs Vilma. Vi hittar som 1 2 3 4 5 sjätte häst nummer 8. Maximilian 4. Sen är det en lucka ner till nästa hästen som är häst nummer 6, fullträff. Tittar vi i täten så är det fortfarande då tvåan Sörings Vilma som leder. Där är sen häst nummer 1 Snoddas CC. Ut i vida spår i kurvan där kommer nummer 8 Maximilian 4 väl. Här i täten i alla fall nummer 2 Sörings Vilma. 2 Sörings Vilma. Ledningen. Här kommer i tredje spår häst nummer 8 Maximilian 4. Nu är den nere i ett andra. Bakom Maximilian finns häst nummer 5 Storgårdens Pimino Junior. Här är 3 Rodrigo. Där finns 1 Snodda CC. Det är nummer 8 Maximilian 4 som tar över. När de är inne på slutrundan har på sin utsida nummer 5 Storgårdens Pimino Junior. Sen följer som nästa häst i ett andra spår där nummer 1 Snodda CC. Mellan hästar också 11 Stubin. Invändigt Sörings Vilma nummer 2. Den är 3 invändigt. Och vi har dem ute på sista bort och långsidan. I ledningen galopper för utvändig häst. I ledningen är då nummer 8 Maximilian 4. Häst nummer 5 var det som galopperade kort. Nu är den nere i trav igen. Storgårdens Pimino Junior. Sen är det längden ner till nästa häst som väl är nummer 11. Häst nummer 11 heter Stubin och Ella Unger som kör den hästen. Fram i ledningen Storgårdens Pimino Junior och där finns invändigt om den nummer 8 Maximilian 4. Då är det kuskarna Nathalie Eriksson och Ida Söderholm Ålund som jobbar där fram i täten. Ella Ung med hästens Turbin avvaktar än så länge i ett andra spår. De är i sista kurvan. Stubin kommer då i tredje spår. Sen är det många längder ner till nästa häst nummer 14, Monstorps Quattro. Men det är en god spurtare. Den har vunnit 54 segrar och den är väl inte helt borta i nuläget heller. Så den går mycket fort och närmar sig ledartrion. Men fortfarande på innerspåret nummer 8 Maximilian 4. Det är Maximilian 4 som leder. Det är nummer 8 Stubin som kommer närmast. Storgårdens Pimino Junior har väl gett sig. Här kommer då nummer 14 Monstorps Quattro. Ja, det är en bit kvar att ta. Just nu är det nummer 11 Stubin som är först. Invändigt försöker den hästen att svara, men det verkar väl inte gå. Vi har fortfarande då nummer 11 Stubin. 11 Stubin är också en van vinnare. Han är på väg att vinna 33:e segern om det går vägen. Nummer 11 Stubin.
Jacobs Quattro, 3 nummer 5 Storgårdens Pimino Junior, 11-14-5. Edvinsson är tränare till Stubin som är ägd av Södra Hälsinglands travsällskap. Stubin i vinnarcirkeln här med Ella Ung. Grattis! Tack så mycket! Du, Quattro var bakom där. Det var lite spänt på slutet där när du hörde att han kom där. Ja, det var det. Men Stubin är duktig. Han trivs här på Bergsåker. Ja. Härligt. Ella Ung, vad gör en sån tjej för dag på dagarna? Gå i skolan? Ja, träna häst. Träna häst hos på travskolan i Bollnäs? Ja. Har du egen? Ja. Härligt, du har mycket häst va? Härligt. Grattis till det här och nu får du ta lite fotografier med Tom här. Det lär ta sin tid. Jag tar tömmarna, ja. Grattis! Tack så mycket! Vi är skyldiga resultat lopp 12 när det gäller prispoängen. Där nummer 3 Pörjo vinner på 2.01.8. Och häst nummer 2 Hultz Ramir blir tvåa på tiden 2.05.0. Och 4 Dynarest, den var ju trea på 2.04.1. 4-7 Kumlarby Späck, Spik 2.02.9. 5 nummer 1 Skarvikens Lilja, 2.08.7. 6 häst i Rakaus, eller Rakos, 2.03.1. Och 7-15 Åkers Reidar, 1.56.5. Prispoängen till startnummer 3, 2, 4, 7, 1, 9, 15, det gällde lopp 12. Och sen väntar vi oss en defilering till lopp 14 om 3 minuter. Defilering om 3 minuter. Då har vi segerdefilering